Hallå där, Skoffert här. Välkomna till ett regnigt Blockholm. Fint väder här. Så då är det dags att bygga lite grann igen. Det har tagit sedan jag var inne här nu. Men vänta nu, har jag satt upp det där? Ja, det är trappen, just det. Nej, jag såg att det var någon som hade byggt hus bredvid mig här. Det här var ju tjusigt. Det är riktigt som det ser ut i verkligheten kanske, men vad gör det? Det är ingen som sagt att det måste vara det. Jag kan kika in lite grann här. Se. Han har gjort inuti också. Ja, nej, men hade det varit i Sydamerika eller någonstans? Jag vet inte. Nej då. Det var fint. Jag ska väl ta och bygga några våningar till här. Och jag måste bara försöka komma ihåg vad jag har gjort hittills. Det är så, ja. Och så har de där fina knapparna och då den här. Och den dörren hade jag tagit bort, just det. Så var det. Nej, det var inte ett block som jag hade satt dit, nej. Ursäkta, jag kliade sådant så jag var tvungen att pilla lite grann på micken där. Ja, nej, men det är väl bara att fortsätta. Om vi kommer ihåg designen här. Det måste ju vara att fortsätta med den här i alla fall. Det var utanför mina behörigheter och det hade jag inte velat haft något i alla fall. Så, och så ska vi ha ett sånt block. Kör vi en rad med det. Nej, där ska det vara. Nej, vi kör den här varianten istället. Kan inte sluta regna snart, det är tråkigt. Jaja. Tittar jag ut genom fönstret så regnar det faktiskt också. Så att det är väl inte mer än rätt att det ska passa så bra in i spelet också. Så att. Men ute är det fortfarande lite snö kvar på backen även om det mesta är borta. Man ser gräsmattan här nu. Oj, nu. Ursäkta att det ringer. Vi är strax. Ja, det där var ju lite klantigt. Jag brukar vara duktig att stänga av. Jag har stängt av den andra mobiltelefonen. Jag har ju två stycken. En till jobbet och sen en privat. Då. Eller ja, just nu har jag faktiskt tre. För att jag håller på och byter den ena. Men det är en annan sak. Och ljudet jag kollade för säkerhets skull nu. Och de är avstängda. Alla tre nu. Och hemtelefonen ligger inte i det här rummet. Så att det är lugnt. Hörde ni förresten vilken ringsignal? Var det någon som hann höra vad det var för något? Kan ju avslöja, det är ett spel. Som, ja. Men, ja, vad ska vi se här? Vart var det jag var? Vi ska bygga golv nu, va? På den här våningen så är det golvet på den nivån som är, nu ska vi se. Golv och tak är en ovanför dörren där. Det är på den som är hel. Hela sådana block. Då skulle vi vilja ha den golvet här där det är rött. Just det. Och då har jag redan bestämt alltså att det är det här blocket det ska vara. Ja, men då är det bara att köra på. Vi ska väl kanske ta och sätta dit en sån där också så att det blir bra. Ja, men det är bara att köra på. Har jag redan bestämt det så har jag. Då behöver jag inte tänka på den, så skönt. Men frågan är vad man gör sen. Det var någon som skrev i kommentarerna. Jag vet inte om det var han som behövde gå på toa. Eller om man tyckte att jag skulle bygga en toa. Eller om jag hade sagt något annat. Jag kommer inte ihåg det faktiskt vad jag frågar. Men än så länge har jag bara byggt ett rum. Nej, men det kan vi väl göra. Vi ska väl ha. Jag tänkte nog att en toalett och ett kök skulle man behöva ha. Så det får det bli. Det hade jag i förra huset också, så att om ni inte har sett det så är det bara att gå tillbaka och titta på mina gamla klipp. Och där finns det ju andra serier också om ni har missat det. Troligtvis är det så att ni har sett de andra klippen innan och sen hamnat här på grund av det. Men vad vet jag, det kan komma någon
som ser det här som sitt första klipp. Och då är ni välkomna. Och jag säger som jag brukar göra i slutet av, ja, jag har slutat säga det. Jag lägger ut en eftertext nu istället, men att om du inte har gjort det redan så börja prenumerera så får du mer sånt här. Jag bjuder på mig själv mycket. Jag redigerar inte bort. Gör jag en klant jag missar och om jag dör, jag går inte att dö i den här. Men när jag spelar de andra spelarna och sådär, spelar jag in under tiden, då redigerar jag inte bort, utan då får du vara med. Eller om jag dörpar ut på något annat sätt och kommenterar som jag gjorde för ett tag sedan här och undrar varför en spindel inte attackerade mig på dagtid till exempel. Tänkte inte på att det gör de ju inte på dagtid, utan de attackerar bara när det är tillräckligt mörkt ute. Så ja, sånt får ni höra. Så får ni man känna som jag brukar känna när folk också gör fel, att det är skönt att man inte är ensam. Sen kan det vara lite frustrerande när det går till överdrift. Man har ju sett en del så här custom maps och sånt som, ja, folk står och funderar, vad ska man göra här och så där. Och då, ja, då kan det vara så att man vill rycka in och hjälpa till. Och sen så är det ju redan inspelat för flera dagar sedan. Och då är det ju för sent i alla fall. Så att, ska vi se här. Ska vi fortsätta med den här trappen då. Vi ska se om vi kan lyckas göra en smart där. Och sen så ut här. Och då måste man nästan sätta dörren. Det får bli dörren så där då. Men då når väl inte. Det var ingen pressure plate. Jag skulle vilja haft en, ja, ska se. Som nu till exempel. Så inne i, jag letar efter den här svarta rutan att söka i som jag gör i Feed the Beast. Nu ska vi se, pressure plate heter det. Press. Vi tar väl en sån och lägger den där. Nej, den där var det. Får det bli en knapp här. Sätter den där. Nej. Bättre sätta den där. För problemet är ju den här kanten som blir där. Om jag står här och ska trycka på knappen, då är det lätt att man. Ja, så där blir det bra. Det blir inte så snyggt. Men vi ska titta hur det ser ut på våningen under. Här byggde jag ju faktiskt ut den och gick åt det hållet. Mm. Undrar om tanken var jag ska lägga golv här också. Det är det. Så var det. Det ska jag också fixa. Oj, det var inte meningen. Men först ska vi fixa det här med den här utgången här. Vad mörkt det är. Jag ska se om jag kan dra på lite videoset. Nej, det var på. Ja, men vi gör så här. Ta-da! Så, nu är det dags ljus igen. Mer eller mindre i alla fall. Ska vi se här då. Om man går ut och kommer upp här. Upp där. Vi gör så. På den här våningen får det bli en dörr. Där. Och då kan man sätta. Varför kan inte det här få fungera? För det fungerar väl inte om jag gör så här, va? Nej. Då måste man alltså ha den där och sen sätta den där. Så. Utanpå liggande dörr, ja. Där är det också en utanpåliggande dörr. Men inte där. Nej, men det får bli så i alla fall. Det kan inte hjälpas. Annars så tar man ju för mycket av rummet. Om jag skulle sätta en till. Så här. Det blir så. Oj. Mm.
Nej, det går inte. Där. Nu tänker jag så det knakar, ni hör det va? Nej, jag funderar på om man skulle göra toaletten här, nämligen. Om man ska då göra... Måste bara kolla hur det ser ut på nedervåningen här. Då har vi ju sådana block. Så att då får man ju göra så här. Det är likadant i trapphuset förresten. Ja, där. Då byter vi till den här sorten. Och sen ska det väl vara några fönster där så att om vi sätter så här. Nej, det ska vara fönster. Eller? Det ska vara ett sånt fönster där och inget fönster här. Varför ska det inte vara några fönster där för? Där passar det perfekt så. Blir det lika bra här i frågan? Bort med dig. Och dig. Vi testar får vi se. För det är väl vanligt. Så. Då ska först vara en rad så. Och sen fönster. Okej. Okay. Nej. Om jag sätter fönster där. Och jag sätter så. Så ska vi fortsätta med trappen upp här. Det går ju inte. Jo, det går visst. Ja, men det går ju bra. Men den där ska vi byta ut mot en sån kanske. Nej, vi ska sätta en sån. Först ska vi hämta... Nej, det var ingenting som rasade nere. Så då. Hur ser det ut här nere förresten? Det kan ju bli jättekonstigt. Ja, det blev jättekonstigt. Då måste vi ha en sån. Nej, där. I alla fall. Hopp, men hur ska vi lösa det här då? Skulle jag ha en knapp här också, så här. Där. Inte snyggt, inte. Kollar så där först igen. Om det går att göra något snyggt här nere istället. Om man sätter dit en... Finns de här blocken som kyssel söker? Nej, jag hade velat haft en trapp som såg ut så. Vi ska se här, vad finns det för stairs? Så, det finns den varianten. Ska vi testa hur den blir. Jaha, vad tror ni om det där då? Då ser man ju inte den här borden heller. Eller i och för sig menar jag. Eller ska det vara så? Nej, så här ska vi ha det tror jag. Så ska det vara. Man ser det där, men det kan man få göra. Nej, men det får ni gärna kommentera nu då. Vad tycker ni? Ska ha den här borden, eller vad man nu ska kalla den här listen här uppe i taket, för att
dölja. Det är egentligen för att dölja det där röda. Är det som inte är rött där borta? Jaha, den där måste göras så först. Är så svårt när det är så högt upp och sikta rätt. Men det går då. Jo, men det är rätt. Så, då är vi nästan varvet runt. Sådär. Ja, men jag tycker nog att det blir snyggt. Men kommentera i alla fall. Då har vi löst det här problemet. Sen ska vi byta matta. Kan vi göra strax också. Innan vi avslutar det här avsnittet. Då hann jag inte bygga någon toalett, men vad gör det? Eller vi kan börja, nu ska vi se här. Hur ska fönstren vara? Vi måste titta ut nerifrån. Där ska det vara ett fönster som börjar på... Nej, men det där blir ju konstigt. Så jag kan inte sänka fönstret heller. Ja. Om jag kör då... För här är det ju snyggt. Då är det ju från den kanten till den kanten. Här skulle jag ju egentligen haft... Ska det så här då? Så får det bli. Och då ska vi ha det så där också, förhoppningsvis. Men här ska vi ha... 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Och här ska vi sen ha dubbla. Det här är ju så svårt att sätta dit först, men det går om man är lite noggrann så. Och det ska vara tre högt också. Sen ska vi ha en balkong där kanske igen. Ja, nej men... vi säger väl så. Jag återkommer en annan gång så får ni fortsätta bygget, eller fortsätta se då hur det går med bygget. Jag ska bara göra några så att jag kommer ihåg nästa gång hur det ser ut, hur vad som är nästa steg liksom. Men här också, just det. Det var det jag höll på att fundera på, trappen. För det här ska ju sen vara... Men, släpp ut mig. Så. Vi bygger ett par varv så här först. Bara för att se hur trappen blir, för det måste passa bra med fönstren. Jag kanske måste ta bort fönstren helt här i trappen. Bort med den och bort med den. Jag har väl inte gjort något speciellt med hörnpelarna förutom i bottenvåningen. Nej, och det ska jag inte ha något annat. Det får bli så. Då ska vi se här. Här ska det vara först en sån och sen ska det vara 2, 3, 1, 2, 3 och sen ska det vara sån 1, 2, 3, 4. Varför sitter jag och räknar för? Ja. Och sen ska det vara så där och så och så. Så. Så, och så, och så. Här fungerar det ju inte heller med fönster.
Nej, men då stänger vi igen fönstren. Det får bli ett mörkt trapphus. Kan inte hjälpas. Vad står det? Ja. Nej, men som sagt var. Ni får ha det så bra. För nu tänker jag avsluta det här. Så syns vi i nästa avsnitt. Om det blir det här. Eller om ni tittar på en av mina andra serier. Det återstår att se. Eller det kan inte jag se. Får ni kommentera i så fall. Men ha det så bra. Så hörs vi. Hej!